Imorgon gifter jag mig. Jag har ju då haft det här i görningen ett litet tag bakom era ryggar, min son. Och ja, imorgon den 17 juni så blir jag en Lisa Centio. Vi ska gifta oss. Och alltså jag är så nervös nu. Det är så sjukt. Vi har ju då planerat det här ett litet tag. Och jag har ju valt att inte liksom prata om det och göra en stor grej av det så som många YouTubers och så här influencers gör, utan vi har bara velat hålla det mellan oss och våra nära och kära och planera det och så här i lugn och ro, bara vi liksom. Och jag vet inte när ni kommer se den här videon. Jag har inte bestämt när jag ska gå ut med det. Det kan vara så att jag gör det bara några dagar efter. Eller en månad efter. Men i alla fall, alltså jag har velat ha det här bara mellan oss. Då hela mitt liv egentligen är på nätet. Och jag har varit i 10 år. Så att den här stora dagen har jag velat bara få uppleva själv. Och hela den här upplevelsen. Vilket jag hoppas ni förstår. Men jag filmar ju det här. Videon, det är mest för att dokumentera och ha det som ett minne. Inte värsta produktionen som så många gör med sina bröllop, utan verkligen bara att ni ska få se lite av det här. Vi kan ju börja med att jag blev överraskad av mina bästa vänner med en möhippa. Alltså jag trodde inte att det skulle ske. Så jag blev så förvånad. Så förvånad, gud. Och det här var förra helgen. Så blev jag bortrövad. Och det ska ni få se. Så rulla klippen. Well, I can sip on this for a while. Det var ju gott va för dig också. Triangeln. Brunch och tek. Det låter som blek och tek. Ja. Men gud. Vi gillar tek. Ja, vi gillar tek. Men gud, ska vi gå dit? Ja. Wow! Vad spännande, men då går vi dit då. Ta detta bordet. Detta? Där. Där. Alltså, vi skulle missa det här. Jo, såklart. Alla filmar roligt kring hon är. Next destination börjar närma sig. Mm.
Någonting fysiskt säger du? Jag ska till gymsal. Aktivitetscenter, är det det eller? Now we're here. Är vi här? To the right. I höger? Ja. Yeah. Vadå? Ska vi göra keramik? Ja. Seriöst? Ja, vi ska färglägga. Färglägga? Ja, du får, välja så här en grej. Nej! Och så målar man och så bränner dem och sen skickar de hem det till en. Nej, roligt! Gud, jag visste inte att det fanns sånt här. Men gud. Klockan är nu 9 på kvällen. Vi har kommit hem från den här fullspäckade dagen. Och jag vill bara prata lite och så om den här dagen. Alltså gud, jag gråter så mycket idag. Jag hade en jättejobbig igår kväll. Och jag visste ju inte att det skulle vara en möhippa för mig. Utan det enda jag hade fått veta var att jag skulle träffa Ofelia idag. Klockan 8 var det. Att vi skulle hitta på någonting, hon och jag. Jag tänkte väl såhär, jag kanske åka och bada eller någonting. Liksom, jag tänkte inte alls i möhippevägar. Jag trodde inte att jag skulle få någonting. Inte för att jag förväntade mig. Jag tänkte väl att, men gud, det hade varit jättekul och så. Men jag vet inte, jag tänkte inte så mycket på det liksom. Så att jag gick ju inte i de banorna liksom. Ja, så att jag gick och la mig på kvällen liksom och jag hade satt larmet på 7:45 då för Ofelia skrev att hon skulle komma 8. Och sen då vaknade jag till en Taylor Swift-låt. Och det är redan det, alltså gud. Jag älskar Taylor Swift. Ja, och så vaknade jag till att det står 3 figurer liksom vid min dörr. Och bara så här, surprise liksom. Och det första jag sa, jag bara, jag är naken. Alltså jag trodde liksom att jag skulle gå upp och hinna klä på mig innan Ofelia kom liksom. Men så stod de där typ vid 7 på morgonen. Och jag bara, men gud, vad är det här liksom? Och sen så fick jag då en packlista. Jag tänkte väl kanske någonstans i stan kanske vi ska ha. Jag så försökte fråga så här, ska vi... Vems bil ska vi ta, sa jag. Och jag fick inget svar på. Och tänkte jag, när vi började närma oss busstationen. Och jag sa, ska vi ta bussen? Men då fick jag inget svar på det. Och så fortsatte vi till tågstationen då. Och då såg jag, där var ju ett tåg som brukar... Jag känner igen det tåget, för det åker alltid till Malmö. Jag tänkte, men gud. Ska vi verkligen åka till Malmö? Liksom. Och så skulle vi hoppa på det tåget liksom. Och så var det ju till Malmö. Och grejen är att för flera veckor sedan så här... Någon månad sedan typ. Så sa jag så här, ja, det hade varit jättekul att ha en möhippa typ i Malmö. Att åka iväg med sina tjejkompisar. Och så var verkligen precis det jag fick. Och då blev jag bara såhär, gud. Att de så här, tänkte på det liksom. Ja, och så åkte vi då på tåget till Malmö. Och hade roligt på tågresan. Alltså det gick så fort att åka liksom. När vi hade så roligt tillsammans. Vi skulle varit en till tjej. Men hon kunde inte komma. För att hon hade fått en studentresa. I sin studentpresent. Hon tog studenten bara häromdagen. Så det sa de på tåget dit. Men sen så har jag en till vän. Hon Lottis från Kalmar då. Och jag märkte ju såhär, hon är ju inte här liksom. Och då fick jag så dåligt samvete. Jag började fråga dem så här på tåget. Bara såhär, har ni pratat med Lottis liksom? Och ja, så sa jag det. Hon kanske jobbar, för hon jobbar väldigt mycket liksom. Hon har 2 jobb liksom. Så jag bara, men det är säkert så att hon jobbar. Och de bara, Och sen så här, jag frågade ju 2 av dem liksom på tåget så här, vid olika tillfällen om Lottis då.
Och sen så de berättade ju efterhand hur de satt och skrev. De hade ju en chatt och satt och skrev. Och bara, gud, nu frågar hon igen om Lottis liksom. Men att de fick så dåligt samvete. För de visste ju vad som skulle ske. Och jag visste inte det. Så jag bara satt där, men gud, jag måste skriva till henne och be mig ursäkt sen. Att jag kunde inte rå för att hon inte kunde komma. För jag visste inte detta liksom som skulle ske. Men sen så kom vi då fram till Malmö. Jag får ju en pin då till vart vi ska. Och så börjar vi traska dit och så är det ett brunchställe. Och så går jag in där och så ser jag ett runt bord som är tomt. Och jag bara, men vi kan ta det här bordet då. Och de bara, nej, där. Och jag bara, vadå där? Men här är ju ett tomt bord liksom. Och så kollar jag upp. Och så sitter en med en svart hoodie och solglasögon och vänder sig om. Tar ni solglasögon sen? Solglasögon. Och så är det Lottis som sitter där. Och då jag bara brast. Alltså för att jag bara, gud, jag vill inte göra det här utan henne liksom. Och det hade inte varit detsamma om hon inte var där liksom. För jag har liksom känt henne sedan 2019 liksom. Så att jag bara, gud. Ja, så att jag bara, ja, stor lipa liksom som ni såg. Nej, alltså jag blev så glad. Och så satt vi där och åt och hade det mysigt. Traskade vi därifrån. Och då kom vi fram till ett keramikställe då. Och då skulle vi göra egna keramik. Eller vi skulle inte göra själva keramiken, utan vi skulle färglägga keramiken. Och det tyckte jag var jättekul, för att jag har aldrig gjort keramik. Och då blev det så roligt, jag gillar ju måla och så här. Så då hade de ju massa sådana här keramik redan färdiga. Så man kunde välja någonting och sen måla på då. Och alltså det var så mysigt. Vi bara satt där och pratade om allting. Och bara hade det mysigt bara liksom. Och alla gjorde så fina grejer. Och vissa gjorde fat och muggar. Och jag gjorde ett fat som ni såg. Och det var så mysigt. Sen så gick vi lite på stan. Lite kort bara in på några affärer. Och sen så satte vi oss åt innan vi skulle be oss till tåget. Sen så började jag säga hej då till Lottis då. Som, ja, jag brast. Alltså ni fattar inte hur mycket jag gråtit idag alltså. Så mycket, jag har varit så glad och blivit så rörd. Och tacksamhetsledsen. Allt. På en gång. Det har varit mycket nu liksom. Så hej då till Lottis, för hon behövde ta ett annat tåg. För att det går inte samma tåg till Karlskrona som till Kalmar. Så sa vi hej då och så gick vi, men gud vad de håller på, och så gick vi till våra tåg och ja, åkte hem. Vi hade jättemysigt på tåget hem också, satt och pratade och sånt här liksom. Och ja, och sen så kom vi hem helt enkelt. Det har varit en sån full dag med så mycket kärlek och tårar och så. Sån tacksamhet bara, alltså jag är så tacksam över mina vänner alltså. Jag trodde aldrig för många år sedan att jag skulle hitta såna genuina själar liksom. Som verkligen finns där och älskar mig liksom så som de gör. Men alltså så att gått från att vara så ensam och aldrig haft ordentliga vänner liksom. Och varit mobbad och... Och så, alltså jag hade aldrig kunnat föreställa mig liksom att folk skulle liksom, alltså hålla på och planera en hel dag för mig liksom. För att jag aldrig haft folk som hade ens velat det, eller liksom aldrig trott att jag har förtjänat det liksom. Ja, det är mycket känslor nu alltså. Och det var så kul nu, vi hade det så roligt ihop allesammans. Så jag ser så mycket fram emot nu nästa helg när jag gifter mig liksom. Och så när alla ska vara tillsammans. Och nu peppar vi inför the big day. När jag blir en Centio. Lisa Centio. Gud vad sjukt. Gud vad sjukt. Vi gifter oss borgerligt. Då vi inte är såna som vill stå i centrum och ha massa som kollar på oss. Så att vi ville bara ha någonting litet, intimt, med bara de närmsta. Like. Det är alldeles lagom för oss. Så att vi kommer gifta oss borgerligt. Och sen så kommer vi komma hem hit, fika lite och så. Och sen så kommer vi gå ut och äta på kvällen. Och sen får vi se om vi kanske går och sätter oss någonstans efter det. Och tar en drink eller någonting. Men det är i alla fall vår plan för dagen. Och det ska bli jättemysigt. Och ni ska ju givetvis få se mina klänningar. Alltså gud. Ja, mina klänningar. Och jag ska byta ring. Ja, I'm not doing it very traditionally. Jag bestämde mig för att nej. Nu har jag varit förlovad i 2 år.
eller mer, ja men 2 år tror jag. Jag vill ha en upgrade. Och en upgrade ska jag ha. Här har vi mina nya ringar. Min gamla förlovningsring. Jag kommer nog fortfarande använda den som ring. Fast kanske jag sätter den på andra handen eller så. Ja, så den förlovningsringen kan jag föra vidare. I familjen. I framtiden. Men nu ska jag få se mina nya ringar. Så de här kommer jag sätta på mig imorgon då. Den här då är ju den traditionella, om man ska säga, förlovningsringen. Och sen så det här är the wedding band. Som man sätter efter då. Så att det här kommer jag ha på mig imorgon. Gud. Sjukt. Klänningarna ska jag ta och visa. Det har varit alltså en kamp att hitta en klänning som jag har känner mig bekväm i och så. Men nu har jag hittat en som är jättefin. Mitt enda problem är att den har blivit lite stor. På grund av mycket stress och har den blivit lite stor, så jag har köpt i alla fall säkerhetsnålar. Så vi kommer säkerhetsnåla in mig i den imorgon. Oh ja, så att den ska sitta. Okej, okay. Här hänger mina klänningar. Åh oh, gud. Ja, så först ut. Den som hänger här. Själva bröllopsklänningen. Det här är baksidan. Som ni ser här så är det en stor fin rosett. Den är från Hope and Ivy. Så fin. Sen då, så när vi kommer hem hit, så ska jag byta om till en tillklänning som jag ska ha på middag. Den här spetsdrömmen från For Love and Lemons. Alltså hur den sitter här fram, den är så fin, den här rosetten som sitter här, snörningen. Spetsen, alltså den är så fin. Och sen beroende på vad vi känner efteråt, om vi vill typ ut och sätta oss på någon bar eller någonting och bara ha det härligt, så vill jag liksom ha något lite mer low key. Den här, som är en tubklänning, en slitt här, ser ut så här fram och upp här. Så den tänkte jag ha i så fall. Med en vit kavaj. Ändå lite såhär, de som fattar fattar, men ändå lite low key. Sen jag tänkte också ta och visa, för jag har ju klickat hem lite olika dekorationer och så. För att vi ska ju då hit efter, och så ska vi ha lite fika och sådär. Och då har jag klickat hem lite från en hemsida som heter Temashop. De har jättemycket trevliga grejer. Här har vi lite finare fat. Vi har champagneglas, servetter, skedar, en bordsduk, oj, en bordsduk som vi ska lägga då ut på det runda bordet här. Och sen en sån här girlang som jag tänkte ska lägga ut på bordet också. Små fjärilar som man viker upp lite fint så att de ligger så på bordet. Så det har jag klickat hem, så ska jag göra lite fint här då. Jag har också en tårta på väg, men det är mitt största orosmoment just nu, att den ska levereras idag. Men när jag gick in på spårningsnumret så står det, nej, den levereras på måndag. Så jag ringde faktiskt till DHL Express som ska leverera den här. Och jag bara, vart är mitt paket? För jag ser att det senast var i Malmö, så jag pratade med henne på DHL då, att kommer inga mer uppdateringar om att paketet är under transport, så kan jag åka till Malmö och hämta den på terminalen. De är öppet fram till 8 ikväll. Så det är min sista lösning. Men jag hoppas och ber att den kommer. Så det jag gör just nu är att gå runt och städar och plockar och fixar och förbereder inför den stora morgondagen. Gud, jag blir helt tårig nu. Det är väldigt så obeskrivligt. Alltså jag har ju väntat på den här dagen och drömt om den här dagen sedan jag var liten. Alltså så här, om när jag gifte mig och hittade den som är den rätta för mig och hela det liksom. Och att den dagen är här nu. Att jag ska gifta mig med Carl. Alltså det är så sjukt är det. Och vi har liksom varit tillsammans i 4,5 år. Han var min första kille. Och min enda kille. Mitt liv har varit väldigt händelserikt. Och mycket tufft
har jag gått igenom. Det som jag hade tur med, det var verkligen kärleken. Det var den grejen jag fick som skulle gå smooth. Jag är så kär i den här människan. Och ja. Sen första gången jag träffade honom, och jag åkte ner hit 5-6 timmar, så var det bara självklart. Det var det verkligen. Mm. Och ja, gud. Åh gud, jag fick nu ett mail om min tårta. Att den är ute för leverans och kommer levereras under dagen. Yes! Alltså jag var på väg, ärligt talat, att åka till Malmö. Alltså, den här tårtan ska komma. Åh, nu kan jag pusta ut. Okej, tårtan hann komma. Så nu ska jag öppna den. Och jag är väldigt nervös på skicket på den här tårtan, så att säga. Första är macarons. Macarons. Oh, nice. Men titta vad bra de paketerat in den. Tada! Vad fin. Den blev ju så fin, Carl. Mm. Det står just married. Mm. Så sätter vi den på den uppe. Vad fint. Eller är det som man sätter den? Ja, där man trycker i den. The day. Idag är jag gift med mig. Jag har påbörjat att fixa mig. Ska jag sminka mig. Jag hade alltid planerat att jag skulle ha nedsläppt hår. Men nu har jag bestämt mig för att jag ska göra en uppsättning. Så här. På dagen. Mm. Så nu ska jag. Så jag fixa mig. Kameran här. Johanna Jonsson till din mamma. Ja. Vill du? You are the sun, a gift of light. You are the moon, my comfort at night. You are the water that keeps me alive. You are the ground on which I stand. Yes, you are. Wherever you go, I follow you there. Whatever you do, I'll be there for you. I give it all, I
you my life, I give you my soul, and I know that you keep it safe. For can I just listen? For future days, wherever you go. Jag skrev Lisa Sentio där inne. Är det hennes bok? Det är det sjukaste. Det är det sjukaste. Nu, från och med nu ska du alltid skriva det. Ja. Upgrade, upgrade. Dress change. Dagar sen vi gifte oss. Ja, alltså det känns så konstigt nu att säga I'm a married woman. Kul. Jag kommer inte riktigt fatta det än. Jag tror jag kommer fatta det när namnbytet är klart. För vi ska ju på en resa så att vi får fixa det när vi kommer tillbaka. I och med att det kommer bli strul med pass och sånt. Men Casper, du får vänta mig. När jag liksom får hem typ så här, med mitt nya betalkort och det står Lisa Sentio. Alltså, så konstigt. Och nu måste jag säga, ja, det vill bara sätta sig och börja öva på att skriva Lisa Sentio. när vi vigde oss så fick vi så här skriva i deras, alltså kolla på han. Så fick vi skriva i deras bok de hade där. Och jag bara, men gud, just det, jag måste ju skriva Lisa Sentio nu. Alltså det var så chock. Det var första gången jag skrev mitt nya namn. Alltså jag har varit helt slut sen helgen. För att det har nog varit en sån himla känslo, alltså smäll. Och liksom en dränering av, alltså det har varit så mycket känslor. Även fall vi hade en liten tillställning liksom. Så har det varit mycket så här med spänning och excitement och... Man har känt sig berörd, man har känt lycka, man har känt så mycket känslor. Så att nu de här dagarna, alltså jag har varit helt död rent ut sagt. Och jag kommer nog vara det en vecka framöver tror jag. Och bara smälta allting. Och igår så la jag upp och annonsade det på Instagram. Gud alltså så mycket kärlek. Och jag blev helt chockad, alltså jag trodde inte det. Så att det är... spär ju också på det här och man bara, men gud, och liksom, det var också så här spänning att lägga upp det i och med att vi inte hade pratat om det liksom innan. Nej, men alltså jag vill bara från botten av mitt hjärta tacka så mycket för alla gratulationer. Och det är så fint att läsa kommentarerna liksom med folk som har följt mig sedan jag var 10 år gammal. Och här sitter jag nu, 22 år, gift. Ja, det är bara en sån stor tacksamhet liksom kring det här. Ja, det är väl det här som lilla Lisa alltid drömde om. Att liksom hitta sin person som alltid finns där för henne.
i alla lägen. Och det har jag hittat. Usch. Ja. Jag vill återigen bara tusen tack för alla gratulationer. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul ändå att få hänga med lite här. På detta. Det här var bara liksom en liten så här, så att jag kan ha något litet minne liksom i videoformat. Inte värsta produktionen liksom, utan bara. Så man kan få kolla tillbaka lite på den här dagen. Tusen tack för att ni är ni och för att ni finns här för mig och stöttar mig i alla mina milstolpar i livet. Det uppskattar jag så mycket. Och ja, nu börjar ett nytt äventyr som gift kvinna. Ja, men hörni, tusen tack verkligen för att ni kollade. Tack för alla gratulationer. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång.